Här kommer ju Villa ett jättefint anfall. Det är en fin pass och det är också 1-0 för Villa Lidköping efter att Johan Löfstedt... Jag tycker att de startar några gånger med några bra flipp framför Villas backlinje. Det är som att den här passningen kom fram och det gör den ju i alla fall. Och det är ju 2-0 för Villa Lidköping. Men det krävdes en hel del tur. Villa återigen kan komma till anfall. Här verkar vara på spelmör idag Löfstedt. Som sagt, 3-0. Och Villa spelarna som får en ny skena samtidigt som Kristoffer Edlund kommer. Ska han sätta 4-0? Det är räddning. Returen då, vart tar den vägen? Duktiga. Och så det ska bli mycket kul att följa dem i vinter här. Kristoffer Edlund får med sig den här bollen och får inte träff på bollen, men det är väl det som gör att det blir mål också kanske. Grundan igen och passningen de sitter de ska och det är 5-0 för Villa Lidköping, målskytt Tim Persson. Tre stycken i Villa straffområdet men fick inte tag på det, men en bra... Joel Broberg. Titta, Joel Broberg, vilket mål! Farlig passning men den går ändå fram till lagkamrat. Fint skott, sitter precis utanför. Ja, slarvas det lite ifrån hemmalaget. Kan reduceringen komma här? Och bollen räddas väl precis på mållinjen? Ja, det är Thomas Knut. Han har ett bra skott så att... 447 mål i ÖSK. Ja, fantastiskt bra. 744 mål totalt annars då. Och här är det mål åt andra hållet. Någon annan som har ett hyfsat bra skott. Sällström till Löfstedt. Han tittar upp. Titta vilken fin passning igen. Och så går det undan och så är det mål igen. Den här gången så är det Felix Persson. Ludvig Johansson mycket med spelet här. Kristoffer Edlund. Får inte med sig någon hörna där Örebro. Nej, mycket bra försvarsspel. Hagren. Kristoffer Edlund hinner upp bollen. Kristoffer Edlund. Här kommer han för 9-0. Hamren är tjusigt. Löfstedt höjer tempot igen då med den här fina passningen. Joel Broberg tar sig igenom hela vägen igen. Det gör han. Ja, på något sätt så där Lidköping in med bollarna emellan alla spelare. Så att, Ja, som här är de ju samlade. Och ändå så blir det en jättechans för Villa och det blir till och med mål. Ja. Här är ett fint läge för Örebro. Fortsätter att sätta press då, Villaspelarna på Örebro. Joel Broberg igen. Och det är en fin passning och den går i ribban den här gången. Bollen. På motståndarna. Och... Har man gjort tur från Örebro. Härndal är det som får tag på den här bollen efter att Edström... Får vi se ifall det blir Knutsson som vill ta den här. Nej, släppte den till. Och där sitter den. Jajamän. Och det är mål och det är Sebastian Eriksson. Sjölander. Ja, det är så synd att det ska vara idrott. Ja, jättefint gjort av Melke Broberg. Felix Persson. Tar sig förbi. Ja, det är supertjusigt och det är 12-1. Kristoffer Edlund. Oj, oj, oj. Hade gått att säga något annat där. Så här är de med 6 stycken spelare i anfallet Örebro, men då är det ju ganska öppet bakåt också. Och då blir det mål. Och vilket skott han får på där då, Alexander Karlgren. Ja, det öppnade upp sig och han fick... Får iväg passningen till en lagkamrat också och skottet kommer. Och vilken räddning, Anton Johansson. Karlgren. Ja, den sitter. Ja, det satt den. Det är en bra försvarsspel. Ja, mycket. Det är också ett bra försvarsspel åt andra hållet. Ja, Härndal. Joel Broberg. Ja, då måste man börja ändra och jag känner att det här går inte. Utan jag tror man får försöka
Vilken räddning. Ja, jättefin räddning.